Yo, KVF och Johan Ahlmark här med ett litet public message på Clunos kanal. Vi har en hel del att säga, Johan, eller hur? Vi har en hel del att säga. För det första, Kalle, jag har inte haft tid att svara på ditt jävla skitsnack och ditt spammande. Jag vet att du har jagat mig i ett och ett halvt dygn nu. Vi har inte haft tid, för jag släpper en låt idag som heter Loop on den. Vi har releaset på 34B, så vi har varit och rådat med det och eventet och allting. Så. Men, vi har en liten public message för dig, Kalle. Det är så här, va? Vi vet allt. Ja, precis. Allt. Det finns inget du kan gömma för oss. Vi kan inte vara tysta. Och det finns en sak. Lyssna. Alla som vet någonting om rap överhuvudtaget, alla som är insatta på någon typ av nivå, vet att min rap går inte att jämföra som KVFs rap. Min rap är 11 000 nivåer över KVFs rap. Han rappar snabbt. Sure, det låter nice, men vem som helst kan rappa snabbt. Som att jag hade alla fem fel i distans, man. Jag pushar till the limit, har en limited flows, man. Jag röker med grälle, du vet vad som händer. Vi driver ner stället som efter september har vänner som vänder sin rybo, vad händer? Svensk rap när den är som bäst. Två personer som ställer sig framför varandra öga mot öga, beredda att gå in i krig, beredda att dö för sin hiphop. Rap är så mycket mer än storytelling, bars, så mycket mer än metaforer och punchlines, så mycket mer än snygga flow. Okej, nu tror vi står på samma nivå. Låt mig bygga upp en barriär och förklara innebörden av ordet karriär. Jag giggar i Sydafrika, Botswana, England, Tyskland och Italien, medan din turné är typ Södertälje, sen tillbaks igen. Rap när den är som bäst. När man mäter sin rap, när man mäter sin talang mot någon annan. Och det är exakt det vi ska prata om idag. För just nu försiggår det en stor rap beef mellan KVF och Local. KVF som har växt väldigt snabbt på kort tid genom att väldigt många kreatörer på YouTube har valt att reagera på hans väldigt snabba rap. Han har kommit med något nytt, något fräscht som inte har funnits i svensk hiphop på väldigt, väldigt länge. Får sätta this bitch in his place, för tror du kan leta rebattles for days, men du har aldrig någonsin haft shit här på mig. Kalle.åkan som Kalle.h, pratar ett språk som du inte förstår. Din senaste låt var straight up ett drån, du går på en väg som du inte vill gå. Har skickat över en diss track på sin före detta vän Local, som för övrigt har vunnit nästa nivå 2014 eller 2015. De kastar till kalla fakta, du får haffla med mig en minut. Fuck it och sänga saga, jag för lite för att sagga på klubbar, jag måste slagga. Finns inte många som kan göra det jag gör. Du är ingen tills du dör, Benny mördar din vassör. Så många gånger de har sagt att jag inte ska bli något, så jag dubblar upp, går all in casino. Idag har vi med oss Local på telefonen. Vi ska få lite bakgrundshistoria på varför de här två före detta vännerna nu slåss om vem som är den absolut bästa rapparen på sociala medier. Local var med och skapade upp Banger Crew, och en dag satt han i studio med sina boys för att spotta lite bars när de får syn på en väldigt skillad underground rappare som kallar sig själv för KVF. De bestämmer sig för att bjuda ner den här värmlänningen ner till Stockholm för att göra musik tillsammans. Så mycket riktigt, de har gjort musik tillsammans som än idag inte är släppt. Inget som glädjer mig, bro, men det stopp. Måste kana man nerv, så jag rullar en bomb. Nu jag bemästar min konst, gjorde inget i något, och de vet att vi tappar vårt stopp för dem. Aldrig levt det här som vi har gjort det HD. Vänner vänder, inget händer, vi bara står helt. På grund av lite privata problem som vi kommer gå igenom i den här telefonintervjun idag tillsammans med Local, så bestämmer sig Local för att ta lite avstånd från KVF och Banger Crew. Och när Banger Crew sedan bestämmer sig för att göra en diss track på Don V, så bestämmer sig också Local för att lämna Banger Crew, eftersom att han tycker att det är dåligt för hans varumärke att de som är i samma crew dissar en av hans grabbar. Exposa din skit utan någon lyrik. Snackar om driv, men du har inga feels. Fucking with me, bäst du redo för krig. Då snackar jag beat, för vi är inga G's. Du har aldrig varit där up in the streets. Du har aldrig varit i någon real beef. Föddes i smuts, och jag vet att det är skit, och jag väljer att hålla det långt från mitt liv. Banger Crew hotar då med att dra ner Locals EP från Spotify, och kort därefter kommer också KVD och Johan ut med en diss track till just Local. Banger Crew kliver in och vandaliserar varenda rappare som leker de har plås, men vi alla ser att de tappat det. Bara lever på gamla meriter, 13 milar i ditt arsle. Men när du torkar skiten ser vi alla genom snacket. Hey, så varför skulle du tävla när jag har varit bättre? Ända sen jag lärde mig äta det. Många här som vill värta, men ingen steppar mot ära, för jag får hela världen skaka från Sverige runt innevärda.
efter den här diss tracken bestämmer sig Local för att göra ett svar tillbaka på deras diss track. Och det är inte vilket svar som helst, han vill komma in med en knockout i första ronden. Okej, ni förstår, men alla kan göra det där med lite träning. Det som man inte kan göra om man inte är dunder är att ha substans i varje bar, så att varje bar känns. Det är att ha skills, förstår du? Att göra fast rap, det är därför Logic inte är lika bra som Eminem. Det är, alltså förstår du, för han rappar också snabbt. Logic är dock bättre än vad KVF är. Men ni förstår min poäng. Och det som ni inte vet heller är att jag och KVF gjorde faktiskt en låt när jag hämtade honom till Stockholm. Vi gjorde en låt där vi båda la våran bästa rap. Vem som skulle lägga bäst rap helt enkelt på samma låt. Och jag slaktade honom med hästlängder. Alltså det var inte ens svårt. Han skrev om sin vers, jag skrev bara en vers. Han skrev om sin vers, han kunde ändå inte toucha mig. Alla sa det. Dennis sa det, Johan sa det. Alla som har hört låten har sagt det. Släpp låten, eller ja, det är Oscars beat, men släpp låten. Alltså såhär, jag önskar att ni kunde höra låten, för det var inte i närheten, jag slaktade dem. Inte nog med att Local lägger bars, inte nog med att han lägger snyggt flow, rappar snabbt, inte nog med att han lägger feta metaforer som Muhammad Ali on his prime. Han kommer också in och pratar en del om de här rapparnas familjer, om deras systrar som har varit runt med bland annat Vlad och Daniel Nordin, ifall man ska tro på det han säger i den här rap-roasten. Johan, din syster har legat med Vlad. Din syster har legat med Daniel Olin och det är sant. Din syster har skrivit till mig i min DM. Gå fråga Martina, det är sant. Ave Maria med Bibeln i hand. Fader förlåt mig, jag syndar i natt. Men fader du måste förstå mig. Han sålde sin syster till Daniel Olin för en kär. Det här, mina damer och herrar, är riktig rap och hiphop när den är som bäst. Två styckna väldigt duktiga rappare ställer sig mot varandra i en duell där man tävlar om vem som är den absolut bästa rapparen mellan de här två personerna. Och Local var inte beredd på att lägga sig ner. Han var beredd på att gå in i krig. Din röst, ha? Hej, jag heter KVF. Jag tror jag är bäst, men jag rappar bara snabbt. För att dölja jag är kef, för att dölja att det tomma innehållet i min text. För att dölja att jag aldrig någonsin har fått respekt. Jag är kef, att jag är fucking kef. Jag vågar dissa dom fel, men jag skulle aldrig gjort det samma. Yo, då sitter vi alltså här med Local, vinnaren av nästa nivå typ 2014-2015 någon gång. Är allting bra med dig? Det är jättebra alltså, det är asbra, det är skitbra, taggad. Nice. Du, anledningen till att jag ville ta med dig i den här intervjun idag är för att jag sett att du har en beef med KVF. Yes. Och jag lade märke till ett inlägg på Facebook där jag såg att All You Want, bland annat, som också är en väldigt stor rappare, skriver att han trodde att ni var homies och sådär. Jag tänkte bara, vad har du och KVF för relation innan det här hände liksom? Alltså jag och KVF, såhär, jag var med och startade Banger Crew som är jag, eller som var jag, Johan Ahlmark, Dennis, en producent som, alltså det var vår producent. Och sen så satt vi i studion en dag och Dennis visade mig en rappare som hette KVF. Och jag tyckte han var asbra. Jag tyckte han hade stor potential. Så jag ringde upp honom. Jag bara såhär, låt oss ringa upp honom. Så vi ringde honom typ såhär som vi snackar nu. Mm. Och jag sa, kom till Stockholm. Låt oss arbeta tillsammans. Låt oss göra några nice låtar. Du måste få några feta beats. Han var fett taggad, han bara, det är jättebra. Så han kom till Stockholm efter ett tag och vi började arbeta tillsammans och allt möjligt. Och allt verkade som att det var på bra väg sådär. Men sen så blev det lite sliskigheter alltså. De släppte ju den här block-block-dissen till Don V. Och grejen är så här, de vet ju att jag har en connection till Don V och att vi har gjort en låt tillsammans och att vi är cool med varandra. Så sen om de släpper en låt via Banger Crew-kanalen, när jag är Banger Crew där de dissar Don V, då ser det ju ut som att jag är på deras sida och liksom, de förstör mitt namn. Och grejen är, de sa ingenting, de informerade inte mig en sekund om att så här, vi kommer släppa den här låten. De skrev typ dagen innan och bara såhär,
vi kommer släppa den här låten. Eller typ så här, jag såg trailern eller något och jag bara, ej, vad är det här? Skicka mig låten. Och sen, då alltså så här, de undanhöll den informationen från mig medvetet för att de visste att jag skulle säga, gör inte det, det är onödigt, det är ett clout chaser move. Mm. Alltså, och du vet, ni packar mitt namn också i slutet av dagen. Men de valde att göra det bakom min rygg och då blev jag självklart, jag blev irriterad och lack. Och jag tänkte så här, jag kommer börja gå min egen väg. Alltså jag kände så här, banger crew, du vet, jag vill inte vara i ett klick som jagar clout genom att dissa dem, vet. Förstår du? Alltså, det är inte min vibe, jag behöver inte göra det. Alltså, så jag distanserade mig från dem, jag slutade svara på telefonen när de ringde och såna här saker. Och det gick ungefär typ en vecka. De bombade min lur. De bara svara blablabla. Jag snackade, du vet, med Don V. Jag läste saker. Jag sa, jag hade ingenting med det att göra. Jag visste inte att det skulle släppas. Han förstod. Och jag sa sen så här. Nej. Sen så ringde, eller Dennis skrev till mig. Deras producent skrev till mig från ingenstans en gång när jag var i studio. Och sa så här, han bara, om du inte svarar så kommer jag radera din EP från Spotify. Jag kommer ta ner den från Spotify. Oof. För den är publicerad. Ja, alltså det är damn. Här, det är publicerad via deras så här, publishing typ. Och jag blev fett lack, alltså. Du vet, vem fan hotar mig att ta ner någons EP? Alltså. Så jag ringde upp dem och jag sa, jag bara, lyssna, jag gillar inte att ni hotar mig att ta ner min EP. Och allt sånt här. Jag bara, ta ner min EP. Jag skiter i, jag vill inte ha den på ett publishing. Och jag är inte med i Banger Crew längre, alltså. Mm. Jag sa det till dem, jag är inte en del av Banger Crew. Jag bara, tar ner min EP, jag lägger upp den dagen efter bara. Så vad är grejen? Ska jag vara rädd för att de ska ta ner min EP från Spotify? Men hur ser det ut hur ser det ut med din EP? Har ni någon slags skivbolagsdeal där? Får du en viss procent eller får du fortfarande alla 100% av EP:n fast den ligger hos dem? Jag tror de tar en minimal procent. Det är typ så här kanske 5-10% eller något sånt. Alltså så här, för att det går via deras publishing. Egentligen är den helt independent och den skulle ut, alltså bara så där, men det blev något komplikationer, jag kommer inte ihåg, så de var tvungna att komma på deras publishing. Okej. Okay. Jag måste ställa till en till fråga också. Hur ser din relation ut med Don V? Är det så att ni har gjort en låt tillsammans och ni bara klickade lite sådär? Eller är ni homies? Alltså? Känner du att det är en riktig vän och du blev riktigt triggad av just deras diss mot Don V? Alltså så här, kolla. Jag och Don V, jag skulle inte säga att vi är nära vänner. Men alltså så här, eftersom att jag har jobbat med honom, jag såg, du vet, potential i han och jag tänkte så här, oh shit, jag vill jobba med han. Alltså så här, jag vet inte, jag blev, folk kanske tycker vad de tycker om Don V hit och dit, men det är många som gillar honom också och jag gillade liksom energin han avgav. Mm. Och sen, vi är inte nära vänner, men vi har gjort den låten tillsammans och vi kanske kommer göra en låt till i framtiden och så där, och vi snackar då du vet, och så där, så vi är cool med varandra. Så jag vill inte bara framstå som att jag sen bakom hans rygg hade gått och vi hade gjort en diss mot Don V liksom. Alltså, nej. Plus att om du ska dissa någon, ska du verkligen dissa Don V? Alltså så här, förstår du, dissa någon som kommer, alltså som är rappity rap, förstår du, någon som kommer, annars det är bara så här. Ja, nej, jag förstår grejen där, absolut. Och det leder mig lite grann här över till min nästa fråga. Var du förberedd på att det skulle komma en diss till dig? För jag menar, KVF och Johan, heter han Johan eller? De kom ju ut med en låt och de säger ju inte ditt namn, men man fattar att det är du i form av att de nämner lite streams och lite så här historik som ni har tillsammans. Så att det är väldigt många som kanske inte förstår. Ja, många kanske inte förstår att den är till dig, men du känner dem, du vet att den är till dig liksom. De säger 13 millar i ditt arsle, de säger att jag har alltid varit bättre än dig, de säger, ja jag vet, de sa att de kom och knackade på min dörr som pling plong, vilket de aldrig har gjort. Mm. De har aldrig gjort det, bara lies. Och grejen är så här, det var så kefft som man fattar inte för att höra att så här, folk som lyssnar vet inte att de dissar mig. Folk bara, jag fattar inte vart de dissar. Och det är för att de är katta och inte har något innehåll i deras texter. Mm. Det är bara exakt. I alla fall, och den, vad var frågan? Vad sa du? Nej, men frågan var ju, var du förberedd på att dissen skulle komma? Eller kom den som en chock för dig? Var det liksom, wow, vad händer nu? Eller? Alltså, både och. Jag hade en liten magkänsla.
hade snackat med mina grabbar och så min bror och sagt att så här, jag har en liten magkänsla av att de kanske kommer dissa mig. Alltså så här, eftersom mm. att de men jag tänkte inte att de skulle göra det, förstår du? Och, men de gjorde det och jag var ärligt talat så här, är det här det ni har? Alltså så här, är det här verkligen? Alltså så här, är det här ett disslåt? Förstår du? Är det här ett diss mot mig? Alltså så här, om ni ska dissa mig, ni kommer behöva gå 10,000 gånger hårdare. Alltså, låt vara ärliga. Alltså, ja. Gå ut och bara knacka på din dörr som det pling plong. Alltså, låt som Mange Schmidt alltså. Okej, men så sen bestämmer du dig då för att svara på den här diss-tracken med din låt. Som för övrigt var fire, måste jag säga. Rätt av alltså. Damn, det var länge sedan vi hörde riktig rap diss alltså på YouTube. Det har varit mycket lallande, men det här var riktig straight up fire. Du attackerar honom, du attackerar familj, du, alltså du går in i honom liksom. Jag drog in halva YouTube-Sverige, jag drog in halva, jag vet inte, alltså det var, jag gick in hårt alltså. Men jag tänkte så här, kolla, du måste förstå mig, som rappare du kan förstå också att om någon dissar dig, de dissar ditt varumärke, de försöker smutsa ner ditt namn i slutet av dagen, de försöker dra ner dig från att göra det du älskar. Så jag tänkte så här, nu, jag måste förstöra dem, alltså jag måste döda dem i första ronden. Jag måste visa att de inte ska fucka med mig, förstår du? Ja, men det är knockout i första ronden, det var det du ville göra liksom. Det var det jag ville göra, så jag gick hårt alltså, jag tänkte inte över saker jättesnabbt, utan jag skrev och jag spelade in och jag släppte låten, alltså. Jag vet ju att det har varit väldigt många på vårat community här på YouTube som har tyckt att den här dissen är för rå och inte vill röra den med tång. Men samtidigt alltså, inte för att trycka ner dig här nu, men jag har ju hört liknande hårda bars när man har kollat på typ rap battles, base mentality, awesome battles. Alltså folk går ju på varandras mammor, familj. Det är ju liksom en del av hiphopkulturen för att kanske... Det kanske låter lite konstigt för er som kollar här som inte har så mycket koll på just hiphop. Men det är liksom, man mäter sig i skills, man ser vem som kan flowa bäst. Och samtidigt vem som kan lägga fetast metaforer. Och även få in lite sanning med, för du hade ju lite bars där som jag antar var sanning just om hans syster, Johans syster där. Och det är de här barsen som väldigt många har velat ta avstånd från när det kommer till den här låten. Vilket jag tycker är väldigt intressant. Eftersom att det är eran beef och inte de andra personerna som ska reagera på den, så att säga. Så att jag förstår inte riktigt tänket där med att inte vilja reagera. Är det någonting du vill yttra dig om? Ja, alltså så här, kolla. Jag var ju hemma hos Anis igår och vi skulle göra en reaction till min disslåt där vi snackade, och vi gjorde det. Alltså så här, vi gjorde en hel reaction där vi snackade om allting och han sa att han skulle släppa den idag. Men sen så hörde jag från Verse att han ville inte släppa den för att vissa rader var för grova. Och du vet, och jag var såhär, alltså, jag fattar att han bryr sig om sitt varumärke och sådär. Men han kunde ha sagt det till mig och sen kunde han, du vet, han behöver inte slösa min tid heller. Alltså han behöver inte låta mig åka hem till honom och ställa in en video. Och sen också Anis, kanske om du kollar på det här, så du kan ju alltid reagera på den själv och säga vad du själv tycker. Alltså du kan ju säga dina egna åsikter. Om du tycker att den här delen var för grov, så kan du ju alltid säga det liksom. Men ja, han känner nog press från olika influencers. Vi behöver inte nämna dem innan. Jag tror att han känner lite press på sådana håll och han kanske inte vill göra det, vilket jag förstår. Han behöver inte göra det, det är hans kanal om det är så. Okej, men har du fått någon respons på den här dissen av KVF och Johan? Kommer du få ett svar tillbaks eller? Tystnad. Det är tystnad. Alltså, jag har inte hört ett skit. Alltså, de har inte öppnat. Men vi har skrivit till dem. För du vet, jag släppte ju låten på Verse-kanal. Och vi vill göra det helt, du vet, fair and square. Alltså så, här, så att det är rättvist att om de vill svara så får de svara på Verse-kanal också. De får göra det. Och då är det rättvist, förstår du? Alltså de viewsen jag har fått av den låten, det är ju på grund av att den är på Verse-kanal. Alltså först och främst. Och då skulle de kunna få det också. Men de vill inte göra det. För du vet, alltså de vill inte. Kolla, det är som när man bränner sig på eld
och sen vill man inte röra eld igen, förstår du? Mm. De vet, de skulle kunna gå in och dissa mig och KVF skulle kunna snabbaste han har lagt i sitt liv. Men i slutet av dagen, de är rädda för vad jag skulle lägga efter den dissen. De är rädda för mitt svar. Jag skulle vilja se ett svar från KVF, för att jag tycker ni båda två är väldigt skillade rappare och det skulle bli väldigt kul att följa med i det här dramat. Ja. Så vi får se ifall han lägger ett svar. Jag är redo att gå 100 ronder, alltså jag svär, alltså jag är redo att gå 1000 ronder. Men alltså du vet, jag vet ärligt talat inte vad de skulle svara, alltså på det här som jag har gjort. Alltså du vet, du kan inte komma med mer snabb rap efter det jag har sagt i den här dissen. Det går inte, alltså du måste se substans, du måste, jag vet inte. Men jag skulle vilja höra. Men för att avrunda den här intervjun här nu innan videon blir för lång, är det någonting du skulle vilja hälsa till KVF och Johan medan du har dem här tittandes? Jag trodde ni var MCs. Jag trodde att ni skulle svara på den här låten. Jag trodde att ni var riktiga rappers. Jag trodde att Logic skulle svara på den här. Joyner Lucas skulle svara på den här. Men ni... Jag vet inte alltså. Det var ni som, det är ni som startade det här, förstår du? Ni kan inte sen gå och vara ledsna och såna här saker. Alltså, lyssna, Blood har skrivit till mig. Låt mig bara säga så, Blood har skrivit till mig och han bara, Hambo, jag tyckte att det var så, du vet så här, lyssna, bro. Oh, bara på Clue News! Oh. Lyssna, de här, alltså så här, kolla. Starta inte ett beef om ni inte är redo att avsluta det. Förstår du? Alltså, tror de att jag inte ska svara? Vad händer? Alltså, jag är inte... Det är den, alltså. Jag är inte Don V. Alltså, förstår du? Om du kommer mot mig, jag har tränat på min craft. Alltså, och jag visade dem. Alltså, jag visade dem första ronden. Bam! Svara på mig. Kom, vi kör. Muhammad Ali is in prime! Alltså, sen, lyssna. Jag är en snäll kille. Det här sa jag i Anis intervjun också, som ni skulle ha sett. Jag är en snäll kille, jag är en kärlekslåtar, förstår du? Ja. Men om du testar min penna då, jag kommer låta, du vet, jag har tränat på det här. Ja, det är klart. Jag kommer få det. Förstår du? Det inte, jag vill bara lämna mig till att göra mina kärlekslåtar eller dissa mig inte. Förstår du? Det är så enkelt alltså. Ja, vi får helt enkelt se ifall vi får ett svar från KVF och Johan. Men ni som kollar på den här videon, ni får väldigt gärna kommentera här nere för vem ni tycker har vunnit första ronden. Är det KVF och Johan eller är det Local? Det har varit jätteintressant att se. Och vill ni spana in hela musikvideon så kan jag länka bådas musikvideor här nedanför så att ni kan se hela låten i sin helhet. Men tack så mycket för att du ställde upp på intervjun, Local. Tack så mycket för att jag fick vara med. Vi ses. Sure.